De är ju väldigt hårt drabbade. Alltså så många, så mycket, hela den militära ledningen är utslagen. Alltså det finns ingen kvar av de här nyckelpersonerna. Det finns ju naturligtvis folk under. Men hela ledargarnityret, både på vet inte det på svenska, the first tier and the second tier, alltså nivåerna, högsta nivån och nivån under, är ju utslagna, de är borta. Och det är ju inte i en handvändning gjort att se till att de ersätts. Och den erfarenhet, den samlade erfarenhet som de här personerna har haft, den går ju inte att ersätta hur som helst rakt av. Det betyder inte att det inte kommer att, jag menar, de skjuter ju fortfarande, de har ju gott om vapen, gott om missiler och så. Så att det finns ju fortfarande kvar. Men det är klart att om man har ställt till problem, stora problem när det gäller kommunikation, till exempel genom att sluta det här med personsökarna till exempel. Alltså den misstänksamhet som finns i organisationen nu, den drabbar ju naturligtvis också. Den drabbar ju hela organisationen. Och inte minst då faktum att de fick ta på Nasrallah där och då. Då han hade ett viktigt möte med nyckelpersoner inom ledningen och även iranier som var där från revolutionsgardet, att de överhuvudtaget visste var och då, var och när, så att säga. Det tyder på att det är organisationen är rätt hårt drabbad. Och det tror jag på sikt kommer att vara det värsta för Hezbollah, att man, alltså det är ett av de mest effektiva sätten att förstöra en organisation inifrån. Det är ju att göra precis så här, att visa att ni är infiltrerade och så blir det häxjakt inom organisationen. Folk dör hela tiden, alltså nyckelpersoner. Det är ju ett förödande slag. Det betyder inte att de, jag menar, de har fortfarande stora resurser, så det är inte det att de kommer att falla på fallrepet sådär imorgon, men det begränsar i hög utsträckning deras förmåga att kunna agera som en samlad militär enhet. Det gör det.